må världen inte bara dö. Den lider mer och mer. Den bågnar under pressen av den börda synden ger. Hur kan vi säga att vi har gjort allt vad vi har kunnat? Precis som frälsningen var bara några få förunnat. Tekniken har nått långt, ja visst, men vad är det då som händer? Vi saknar glädje, frid, ja allt, och mänsklighet sköt händer. Så kom till mig och hör på mig. Jag har något att berätta för dig. Vi låter ena handen roffa åt sig allt den kan. Den andra knyter vi åt Gud. Han är ju orättvis minsann. Ja, Gud, han är allsmäktig, men du har din fria vilja. Men du har valt att säga nej, eller har du sagt ett ja? Om Gud skulle vara orättvis, vem är då rättvis? Säg mig det. Om Gud vore en lögnare, vad är sant och vad är fel? Så kom till mig och hör på mig. Jag har något att berätta för dig. Vi gråter inte längre, vi har inga tårar kvar. Men Jesus gråter ännu, för hans omsorg har vi kvar. Att han har gett sitt liv för oss, det har han själv bevisat. En värld som inte ens sa tack för den kärlek han har visat. Istället för att ta emot har vi trampat på hans hjärta. Och vem av oss har någonsin brytt sig om han fått känna smärta? Så kom till mig och hör på mig. Jag har något att berätta för dig. Han älskar dig. Han älskar dig. Jesus älskar dig. Oh, han är här. Han vill möta dig. Han vill möta mig. Hans ande ger dig liv. Ger dig liv. Han älskar dig. Det är vad vi vill säga till dig. Tack så mycket.